Hej, hej. Den står där. Det är strålande sol. Riktig, ja, riktig sommarvärme. Vi har gjort rent poolen. Christian klipper häcken. Och vi håller väl på och plockar ordning lite och börjar förbereda för hemfärd. Vi ska åka hem om några dagar, men det är ju lite att plocka in och göra rent och sådär. Vad fint det blir. Och barnen målar sina trolldegsfigurer. Vi har ingen bil idag. Den är inlämnad på verkstaden. Det var någon broms som skulle bytas och oljan skulle bytas också. Så att vi hänger här på gården hela dagen. Filippa och Maxi åkte hem igår med farmor. Hon kom upp och tog med dem hem i och med att de ledsnade på att vara här för länge. Så att de blir hemma själv några dagar innan vi som sagt ska be oss tillbaka. En månad har vi varit här. Underbart. Underbart. Ska vi hem och göra. Så säger vi varje år. Va? Det var långt och fint. Oj, vad fint det blir. Kolla, Apel, jag har blivit. Nej. Oj, och du har gjort så. Jag kommer få min korg. Jag kommer också få min korg. Gud, vad fint. Ja, de är sysselsatta i alla fall. Jag ska hänga tvätt. Ja, du kan hjälpa mig. Jag har redan kört en maskin. Så att som sagt, det är en riktig fixad dag. Åh, hej. Ska vi hänga då? Med att plocka och städa är ett evighetsprojekt. Där är jag. Kolla min snygga hållning. Nu står jag normalt bara. Kolla. Sjukt. Inte konstigt att jag har ont i ryggen. Hur som helst. Kolla hur det ser ut här. Blä, blä och blä. Den här soffan förresten ska vi åka med till tippen på lördag. Äntligen. Den här soffan köpte jag och Christian när vi flyttade ihop till vår första lägenhet. Och det är... Gud, är det 07. Det är 14 år sedan. Det är 14 år sedan vi köpte den där soffan. Ja, den har gjort sitt. Så att jag har beställt en ny soffa hem. Och sen så tar vi upp den vi har hemma hit. Den är egentligen för stor för att ha här, men det blir en bra lösning. För vi ska ändå åka upp hit igen i september och fira ett år i bröllopsdag. Så då får den åka med upp då. Nu ska jag plocka ordning lite här. Ja, ta äppeljus. Ska jag hjälpa dig, Hella? Den är jättefull. Jaha, men då kommer jag hjälpa dig. Har du tagit fram glas eller? Jag har. Jaha, där. Oj. Nu ska vi se. Nej men gud, du spillde jag. Ja. Gud vad dåligt. Mm. Nu stänger jag får, vi den. Jag tror jag får en minuta. Ja, okej. Okay. Jag måste torka bara. Nam. Nu ska vi se. Jag ska titta på TV. Ja, men jag ska städa där inne tänkte jag. Ska du titta på TV? Mm. Okej. Okay. Jag vill titta på Pippi. Pippi? Mm. Oh. Thank you.
han från verkstaden och sa att bilen är klar. Så Christian tog med sig Jossan på cykeln och Danny tog elsparken. Ska de hämta bilen. Så. Eddie har sovit lite middag. Och vaknat. Oj, ska vi äta lunch? Ja. Äta lite lunch. Korv blir det. Ska jag berätta ett tips? Det är att dela korven så här. Och inte i små medaljonger. För det är då man kan sätta i halsen. Den här korven fastnar inte i halsen. Kan han äta själv. Vad har jag för frisyr? Jag har faktiskt bokat frisörtid när vi kommer hem till Täby igen. Det ska bli väldigt skönt att bli ompysslad. Mm. Hej! Hey. Åkte du sparken? Ja, helt själv. Oj! Var det kul? Ja. Bra! Ja, ja. Och pappa och dem. Pappa och Jossan kom in och kom. Ja, du kom före. Ja. Nu är vi iväg och ska ta ett litet eftermiddagsstopp på ett nytt bad. Dit vi brukar åka som är supernära oss här på landet. Var avstängt, eller de rekommenderade ej bad. Det är väl för algblomningen. Men gud, det här ser ju jättebra ut. Värsta bryggan och grejer. Här ska vi bada nu. Ja. Matilda kommer skjuta in. Danny brukar vara som William. Och vad är först i? Jag vet inte vad som har hänt med henne. Du brukar ju aldrig vara en badkruka. Nej, men det är faktiskt lite kallt här nu. En. Två. Tre. Det här var det här italienska brödet. Ursäkta. Vad gör du? Hallå. Ska du göra kaffe och äta flingor? Tack så mycket. Hallå. Var de goda? Mm. Ja, nu har vi käkat middag. Röding idag igen. Färsk potatis. Jag har precis fångat flingtjuven. Nu ska vi bara spela Uno med barnen och sen så är det sova som gäller. Så att vi kan väl passa på att säga hej då. Så, nej men, så. Men gud. Hej då.